Då är det öldags på Kullerbergs YouTube-kanal, ölkanalen för ölnördar. Kanalen som jag recenserar öl, mina egna tankar kring öl och ja, ni får ta del av den helt enkelt. Det här är en Omnipollo från Stockholm, Sundbyberg, deras kyrka som de, jag tror att det är från Sundbyberg. Yes, den bryggs idag, Omnipollo bryggs idag i Sundbyberg, de är inte fantombryggeri längre. Det här är deras pilsner. Och den kommer in på 4,8% och kostar 22,90. Så det är väl, ja, det är väl dyrt för en pilsner, men craft beer kostar ju lite mer pengar. Under står Peace Now, kärnad 28.03.22. Jättebra att de skriver när den är kärnad. Pluspoäng att de skriver det. Så det är dunder. Och bäst före 28.03.23. Guld, fin burk. Jävligt vackert. Omnipollo gör jättebra öl, tycker jag. Det var ett tag där de gick ner sig lite, men nu jag tycker de börjar ta igen mark igen som de förlorar. Häller upp. Jag är törstig. Jobbat. Stått i rök, andats in rök hela natten. Jobbigt. Ska vi se den här då? Hur den är. Ingenting runt kanterna, så ser den ut. Jättefin skumkrona, jättesmå bubblor. Ser ut som mannagryn alltså. Bubblorna ser ut som tjock mannagryn alltså. Så här små, feta, fina minibubblor alltså. Kolsyran är smått, lägger sig. Den tystnar, den ofiltrerad i färgen. Jättebra skumkrona måste jag säga. Det här är jättebra skumkrona. Man ser här underifrån, det ser jätteläckert ut. Och nu agerar ju locket som en trevlig lock, så att inte skum den ska försvinna. Ser ni skummet? Jag vet inte om ni ser det. Det ser ju dunder ut. Det här ser dunder ut, tycker jag. Vi tar och doftar. Jättelätta, friska, enkla toner. Ljust bröd. Citrus. Och någon grönska. Någonting som är grönt. Grönska säger jag. Jag ser löv. Trevlig malt. Inga metalliska dofter alls. Inga sådana bismaker. Eller bidofter. Så det här doftar faktiskt väldigt clean, rent. Precis som man ska ha en pilsner. Sen är det här ju en ofiltrerad pilsner. Jag tycker den doftar jättebra. Vi dyker rent skål. Jättebra öl. En jättebra, maltig, väldigt tysk, maltig, den drar lite åt det sötare hållet. Bäskan är låg till medel. Inte som Subbryggeris, deras pilsen på 4%, deras pils. Högsta bäskan jag har smakat på en pilsner, faktiskt. Högsta bäskan. Den hade jättemycket humlesmak, den var väldigt speciell. Den här är inte alls där. Den här är mild, enkel, jätteren, lite söt, maltig, lite citrus, knäckebröd, vitt bröd, lite björklöv. Väldigt bra pilsner måste jag säga. Hög drinkability. Väldigt fräsch. Ganska bra mouthfeel. Eller jag skulle vilja säga jättebra mouthfeel.
Men det är så här en pilsen ska smaka. Den är törstsläckande som en vatten på ett bra sätt. Skummet på glaset indikerar att lasing, alltså lasingen säger att det här är ju lite mer kvalitet. Jag litar på när skummet lägger sig så här på glaset så är det kvalitet. Jag tycker det. Kanske inte alla tycker det, men jag tycker att ölen oftast har en stuk som passar mig bättre. Den är lite mer trevligare, lite kanske stickigare, lite oljigare möjligtvis. Någonting som är trevligt med det här skummet, tycker jag i alla fall, när den ser ut så här. Så här tycker jag att en öl ska se ut. Alltså det här är den påminner mig väldigt mycket om en typ som Bitburger. Fast bättre faktiskt. Jag tycker den här påminner mig om Bitburger fast bättre. Definitivt. Som Bitburger fast bättre. Vad är bättre? Jo, Bitburger kan vara lite för söt. För lite för maltig i sötman. Den här är inte så söt. Men den är fortfarande söt i malten. Den här har bättre mouthfeel. Möjligtvis en bättre, lite polerad, mer polerad beska. Bitburgern är också även lite mer metallisk. Den här har ingen metallisk smak alls. Jag har gett Bitburger 3,5. Subbebryggeri, den här är för olik Subbebryggeri. Subbebryggeri, deras pils var fantastiskt god. Jag gav den 4,5 med en väldigt hög beska. Den här, den skulle jag nog kunna lägga på ändå på en Cooler Beer Approved alltså. För jag tycker att den här var riktigt jäkla god. Jävligt trevlig och välgjord. Men det är ju en tysk enkel pilsner. Och de ska vara så här. Det är inga konstigheter. Men att göra dem så här rena och goda. Det, för mig är det självklart att den ska få ett bra betyg. För att jag vill dricka en pilsner, då ska den smaka så här. I alla fall åt det hållet. Det här var i alla fall godare än Bitburger. Och jag ger alltid betyg utifrån kategori. Så därför kan jag ge den här betyget 4 utav 5. Och en Cooler Beer Approved. För folk som tycker om pilsner så är den här väldigt ren, clean, fräsch, uppfriskande. Inga metalliska smaker. Jävligt lättdrucken. Känns välgjord. Känns som en utmärkt pilsner. På 4,8%. Väldigt färsk var den också. Så det är kul att få testa det. Det är inte alltid man kan få se när den här varit kärnad. Den här är ungefär 6 veckor gammal. 22,90. Det är dyrt. Men trots det så, jag sätter ju betyg också utifrån priset, men det är en väldigt liten avgörande bit på mitt betyg. Det är typ om jag sätter typ så här 3,75 plus plus i smak och jag håller på att ge den en 4 och priset är rätt, då jag kan ge den en, liksom en 4. Jag tycker ändå att den här smakerna levererar ändå så pass bra att jag kan ge den en 4 och priset påverkar inte jättemycket här. Inte tillräckligt mycket att jag kan sänka den i alla fall, om man säger så. Så en 4 utav 5, väl godkänt plus plus, eller mycket väl godkänt minus minus. Det är upp till er vad hur ni tänker. Omnipollo, deras guldiga burk, pilsner. Jättebra, tack Omnipollo. Ha det bra där hemma, så ses vi, skål.